Fina ytor, Ishizaki. Dra bollen mot Bangura! 1-0 AIK! Ett strålande anfall för AIK som får jubel. Det är hans sjätte mål för säsongen, Mohamed Bangura, 1-0. Och det är ett väldigt bra inlägg från Stefan Ishizaki. Linus Wahlqvist kommer inte tillräckligt nära för att kunna blocka det här inlägget. Vissa spelare kan man tillåta att slå inlägg. Stefan Ishizaki ska man inte göra. Men det här är rätt svår nick för Bangura. För skruven kommer så att säga från fel håll. Vilket gör att han måste sätta rätt mycket fart på den där på egen hand. Och det gör han ju riktigt bra. Dessutom lyckas styra ner det lågt, lågt ner. Och ute vid stolproten. Svårt för Mitov Nilsson. Starkt av Bangura. Och AIK får det viktiga, viktiga målet.